självklart kunde jag stannat utomlands och tjänat mer pengar och så vidare och så vidare. Men jag kände att nej, jag ville hitta tillbaka glädjen. Jag ville åka hem och spela med mina bästa polare. Och vi har John Guidetti vid intervjumikrofonen här. Ja, John, vi såg din frustration där ute. Kan du beskriva känslorna du har just nu? För dåligt rakt igenom. Det är helt otroligt. Man tror man ska komma hit och bara vinna en fotbollsmatch. Det är alldeles för dåligt. Katastrof. Var det underskattning från er sida? Eller vad skulle du säga? Nej, det är ett bra fotbollslag. Vi måste spela bättre. Bara vakna. Händer. Det här sista målet, ja, det är ett drömmål. Det är bara att gratulera. Men ärligt talat, alltså. Herregud. Om vi står upp, om vi inte slår in bollen i boxen en gång ska vi göra mål. Det går inte att göra mål när vi gör hörnflaggan hela tiden. Det är helt omöjligt. Vad kände du här? Du satt ju också på bänken första halvlek. Man såg också dina lagkamrater som var frustrerade över hur det såg ut i andra halvlek. Vad säger du, kom någonting bättre till i andra halvlek än vad ni gjorde i första? Jag vet inte. Jag vill hitta tillbaka glädjen.